Ja, då har vi hittat ännu en av besökarna här runt Kviberg. Vad var namnet? Patrik. Patrik, jag har ett smeknamn va? Putte. Putte är det ja. Eller Lerumsexpressen. Ja. Säger man ibland. Eller Foppa. Foppa? Ja. Okej, det var ett nytt för idag, men det lät ju bra. Eller han Foppa. Ja. Hur tycker du det är när du står vid sidan om? Kanon. Det är bra. Ja. Ja. Är du lite sugen på att gå in? Du brukar ju ösa in mål. Det stämmer. Vad sa du? Jag vill gärna spela. Du vill gärna spela, ja. Jag är för gammal. Ja, vad gammal är du idag? 25. 25, men det är ingen ålder. Men man får bara vara 21 år, va? Ja. Ja. Ja, men du hejar på dina lagkamrater. Självklart. Ja. Hur tycker du det ser ut hittills då? Bra. Ja. Du är nöjd med vad de presterar? Självklart. Ja. Ja, men det är härligt.